förlåt. Jag såg inte det där. Den här chokladbollen är mycket mindre än vad den brukar vara. Jaha, det har inte jag märkt. Nej, men du märker ju inte ens att man står här och väntar som kund. Nej. Nej. Du borde nog inte jobba med service. Nej. Inte? Nej, du ser inte speciellt trevlig ut.